på täckande Östersundspelare. Som ändå är nära på att kunna bjuda tillbaka den här bollen. Så blir det ändå en bollvinst för det. Molin. Fin känsla som han visar upp i den där högerfoten. Arna dimper ner. Och den är i mål! Degerfors leder på... Kallén. Vänder rätt och så är det Edvardsen på språng. Upp i planen, tyckte hela Hammarby-bänken i alla fall. Här är Djurgic som missar bollen! Som verkligen hittat sin roll på det där defensiva inne i mittfältet. Ja, det är ett par fladdriga insatser tidigt under säsongen som ytterback, men vuxit in i allsvenskan. Så fyller man på med Carlén. Carlén gör det bra, och här är Bertilsson! Och Bertilsson! Den är av i djupet. Det fylls inte alls på från mittfältet än. Sara stoppas upp och avväpnas. Den är inte dum den heller. Vinner. Väktarna bollen gör det också. Pasarna Jay återigen med Ekroth där. Carlén bryter av. Carlén förbi en spelare till. Och så säger... ...för sina medspelare att veta var kan jag ta nästa boll. Magnus Eriksson. Blir av med bollen, Djurgic lämnar över och då kommer återigen Degerfors kontring. Och då är det en... Karlsson, Uppsala kille som gjorde sitt första allsvenska mål just mot Degerfors i juli. Segermatchen där. Nu kommer Carlén, långa kliv för Carlén som har alternativ i form av Djurgic här. Djurgic. Teknisk och stark, men Granat är också stark. Beijmo kan inte ta sig in i straffområdet, då är det Carlén istället för Degerfors. Det här är ett utropstecken under säsongen, Carlén. Carlén. Carlén skickar en boll ut mot Saidi, den bra boll som Saidi kan ta. Carlén vänder ut mot Tamimi. Kan de få... Någon som kommer och det är Carlén i mål! Det blir en 3-0-ledning här. Degerfors och här då, undan av Carlén. Carl får inte bollen förbi hos Amajers, men den kommer. Carlén och här är det 3-1 läge. 4-1. Det är långt hem nu för Göteborgsspelarna. Adam Carlén lägger den vidare för Johan Bertilsson. Johan Bertilsson ska göra sitt... Carlén hittar fram på Edvardsen. Boacce. Ja, det där är